Begrav mitt hjärta vid Otjajaure. Är baserad på den verkliga historien då den svenska medlaren under Balkankrigen, Lars Norberg, fick i uppgift av svenska staten att medla i en betestvist. Han växte upp i en by i norr. Han gjorde karriär som diplomat. Han fick prestigefyllda uppdrag runt om i världen. Han var medlare i kriget på Balkan. Men så fick han ett uppdrag som skulle visa sig svårare än allt annat. Han skulle medla mellan den norska och svenska regeringen om var renarna får beta. Begrav mitt hjärta vid Otjajaure i en berörande berättelse om en kamp för svenska samers rättigheter sedan urminnes tid. Han besökte 30 samebyar. Han satt i hårda förhandlingar med norrmännen. Och till slut presenterade han ett förslag som samerna i Sverige sa ja till. Men vad sa den norska regeringen och den svenska? Lars Norbergs berättelse påminner oss om vikten av samarbete i dessa svåra tider för en fredligare framtid där människa, djur och natur respekteras på vår sköra planet. Vem var han, toppdiplomaten, som kom från en by i Norrbotten, i Vargisträsk, där hans bästa vänner var samer?